Varför köpte vi Snow Rabbit? Hur gick tankarna inför det? Vi köpte Snow Rabbit därför att vi ville ha en maskin som vi kan köra på våra natursnöslingor i skogen. Och Snow Rabbit är en smidig maskin som är lätt att använda ute i terrängen. Innan så körde vi skoter och problemet med det var att det var svårt när det frös och var mycket is. En pistmaskin kan ju riva upp isen, vi får mycket bättre underlag. Den är tyngre, den packar det bättre. Det blir effektivare körning än vad vi hade tidigare när vi hade en fräs och en skoter. Textnest ser en ju som en vanlig pistmaskin. Men mycket smidigare och lätt att transportera. Jag hade med mig barnbarnen en dag och han behövde bara 10 meter sen kunde han köra. Så efter 10 meter då var jag då att hålla igång föreningens spårverksamhet? Ja. Vi gjorde ju valet att köpa en maskin som var smidig och lätt att transportera. Och det visade sig att det var efterfrågat även på andra håll. Så nu har vi kunnat hyra ut den till andra föreningar som behöver en mindre maskin när de gör vissa evenemang. Inte minst sprintar och tajta spår och där det är lite trångt. På vissa evenemang så har det här blivit länets pistmaskin kan man säga. Därför att det är bara den här maskinen som klarar att gå i vissa miljöer. På grund av att den är så smidig och behändig att förflytta och använda.